fortfarande svenska rekordet. Vad tror ni det är? 330 meter. 367. Det är 432 meter. Har du varit kärr? Nej, den karrade faktiskt upp på en liten kulle. Den karrade upp på en liten kulle som var 496 ungefär. Så jag kan inte säga att jag har flugit en boll 400 meter. På den tiden svingade jag 140-145 miles per hour. Och en god vän som heter Emil Rosberg kom trea på VM nu. Så honom kan ni hålla ögonen på. Han är liksom nästa generation. Och det enda jag tar åt mig av det var att när han var en liten knatte så var han med på en pro-am inför en långdrag-tävling. Och det blev han ganska inspirerad av. Så idag är han stjärna i långdrag. Jag höll på med det här i 10 år, jag tycker fortfarande kul att slå drag. Men det är ännu roligare att lära andra. Vad tänker ni på när ni har en drag i handen? Vad är det viktigaste? Att hålla sig på barn. Ja, men det är en konsekvens av vad vi gör. Det vanliga slaget är ju det här. Och så klickar jag bara. Jag har inte sådär jättemycket slice, men det var ändå slice. Hur många har någon gång haft problem med det? vad beror det på då? Kommer ut ifrån det? Ja, det är inte så egentligen. Det är ju faktiskt att klubban är öppen i förhållande till vad den är på väg. Jag förstod när jag började med långdrag att eftersom jag inte är byggd som är gymnast, jag har aldrig varit så här övrig, vältränad. Tävlade mot muskelknippen som var liksom 10 cm längre. Jag måste komma på ett sätt att göra det här smartare. Det finns två stycken saker vi gör. Ni kanske har talat om att gå för en dubbel pendel. Puttning är en enkel pendel. Golf, slag. Är en dubbel pendel, då lägger vi till en rörelse som händer här nere. Den är jag, vågar jag faktiskt säga, skryta med. In i helvete bra. Det enda jag har är att jag ska se till att min bakre hand kör om min främre. Om jag kan få den där handen att röra sig mycket snabbare än vad den där gör. Nu ska jag ta det väldigt, väldigt lugnt. Se om den lyfter ens. Alltså. Bara dutta vägen lite grann. Där skulle de flesta vara ganska nöjda med, tror jag. Det är ungefär lika ansträngande som tar steg. Eftersom klubban bara väger 300 gram och den här fantastiska människan väger 10 ton, så är det klart det är jobbigare att snurra på mig. Jag lever egentligen på bota slice, men det är egentligen det vi håller på med väldigt mycket. När jag började med det här så blev jag tvungen att tänka att jag slog till en boll där. Mycket, mycket tidigare. Så jag tänkte med en rak klubba redan där. För att bara hinna. En long drive driver är så här lång. Det blir 3-4-5 gånger jobbigare bara att få klubban rak till bollen. Så första gången jag höll en långdrivklubba, ja, det var ju tyvärr på Årsta Golf. Någon som har varit på Årsta Golf? Stockholm? Nej. Det är en ranch som det här, men det går en vältrafikerad väg till vänster. Jag slog den bollen så inte träffa bilen. Jag fattar att någonting var annorlunda. Det som var annorlunda var att den längden på klubban gjorde att det var mycket jobbigare för mig att slå till. Jag kunde inte alls använda tekniken som jag gjorde med järnklubba eller en hybrid. Utan jag behövde lura hjärnan att slå till där. Känna att klubban var rak redan där. Kan ni prova? Så nuet var tidigare än bollträffen där? Så med hjärnen och allting stämmer det. Releasen och utsträcket ska vara efter bollen. Men med driven så ska vi se till att det sker före. Det är bara 3 graders loft och när det kommer lite vatten emellan så ser ni att dyker bollen. Men så ser vi kan få upp den i luften lite grann. Därav att jag kan tänka det. Det jag får gratis är ju att klubban här, om jag sträcker ut här, releasar här. Då är klubban på väg upp. Det är en av nycklarna att jag inte behöver slå till bollen.
eftersom jag slår den uppåt, jag spinner inte upp den som jag gör med en wedge, så får jag väldigt god flykt utan att ta i speciellt mycket. Så det är liksom hemligheten att fatta att det kan vara samma sving, men det är en fullständigt ny timing varje gång. Ta den sving ni har, manipulera hjärnan att slå till och releasa tidigare. Då blir förvånade vad som händer. Tvåton. Hur långa är den tror du? Här är vi på 70-80 kanske, något sånt där. Idag svingar jag lite snabbare än vad proffsen gör, 130-135. Det här är min golfsving. Säg att den är 120-125. Men det Rory behöver ta i som en varning för att få fram. Jag skulle tippa på att det här är ungefär vad Rory slår. Det är inte speciellt ansträngande. Något i den stilen. Vi slår samma slag. Han slår visserligen både fade och draw med driven. Men han behöver lite extra slå han lite draw. Frågor, mina vänner? Var inte blyga nu. Snart kommer regnet. Ja. Vilka muskler använder du framförallt? Ja, där skiljer det sig jättemycket. Det var ju det jag sa. Att jag kan inte rotera. Jag är ganska mjuk i kroppen. Men jag kan absolut inte rotera så aggressivt som Alexander Norén. Eller där de sätter fart genom att göra det här. Och bli inte ledsna på mig nu, men de flesta av mina elever är liksom inte någon som stretchar 10 timmar i veckan, gymmar 10 timmar i veckan, utan de är normalt byggda. Då har inte vi den gummisnoden som Cameron Champ eller många av de unga torspelarna har. Jag är ju snart 50 liksom, men jag slår inte kortare för det. Så vad jag använder jättemycket, bröstet på den sidan och utsträckande av den handen. Jag har slagit miljontals slagskott i hockey. Om ni nu tittar. Slagskott. Golfsving. Slagskott. Golfsving. Det är ingen större skillnad. Och eftersom min hjärna inte tyckte att det var skillnad. Så blev det ingen skillnad. Men jag lyssnade ju inte på vad min nybörjarlärare sa. Jag började när jag var 30. 48 idag. Han sa ju att du kan inte tänka sådär. Du kommer aldrig kunna spela golf. Hade aldrig kunnat spöa grabbarna i golf idag. Oh, den var tvungen att slänga in. Det var en god lunch idag kan jag lova. Ja. Nej, men alltså, det handlar ju också om att titta på vem är jag som golfare. Jag accepterade att jag kan inte göra vad golfarna som börjar i den här åldern, vad de kan göra. Men om jag får göra det på mitt sätt, om jag får göra det på ditt sätt eller ditt sätt, men då kan vi hitta fantastiska golfslag. För klubban kan göra likadant, men vi måste hitta vad ni kan göra. Och det är det som har varit nyckeln. Så, ja. Så jag tog gammal kunskap och gjorde golf av. Jag har sparat mig 10 000-tals timmar. Att ta något som... Jag har till och med haft blandat att vi... Vi spelar golf på förmiddagen och sen går vi ut och fiskar. Golfbanan är på ju precis i skärven, 100 meter från vattnet. Och då frågar jag sådär, men hur många av er tar ett fiskespö? Och så gör ni sådär. Nej, men det är självklart när man håller två händer på fiskespöt att handen som är närmast draget, som jag vill kasta iväg, rör sig snabbare. Så det här finns överallt omkring oss. Vi gjorde en uppvisning för ett städbolag. Det var ju fantastiskt. Man tog en mopp. Hur rör jag moppen? Jag håller moppen still och så rör jag på moppen. Den ena stod för rörelse och den andra stod för hur moppen såg ut. Finns överallt. Ni gör det här hela tiden. Gör golf av det. Varför är det så mycket vänsterspelare i Nya Zeeland? En majorvinnare som var vänsterspelare. Så enkelt var det. Kan de spela golf på Nya Zeeland? Fan att de kan.
Så det är ju kultur. Jag säger inte att vi inte ska bry oss om golfkultur, för golf är det bästa jag någonsin har gjort. Jag kan inte, jag skulle vilja att alla spelar golf, för det är så fantastiskt som spel. Men varje person har ett ansvar för sin egen sving och säga stopp. Det här känns fullständigt fel för mig. Skulle vi kunna gå en annan väg? Det är ni skyldiga er instruktör att göra. Berätta inte ni när det är fel och känns fullständigt galet. Ja, men det kan inte han veta, eller hon. Er sving är ert ansvar. Då går det betydligt bättre. I Sverige vissa, ja men jag förstår. Och så ser man svingen. Jag har ingen aning om vad jag har pratat om. För vi vill vara hövliga och snälla. Gör inte det misstaget. Var tuff mot din tränare. Det hjälper honom och henne att bli mycket, mycket bättre. Jag blir jätteledsen om någon kommer så här, ja men det här känns helt fel för mig. Jag förstår inte alls vad du menar. Efter 5 lektioner. Det är hemskt. Jag känner att jag har svikit dem då. Kanske är mer skrämmande, men jag är rätt snäll faktiskt. Du håller likadant i klubban, alltså traditionellt grepp. Du håller med lena fingrarna. Jag vill hålla så, ja. Men jag håller så. Mina fingrar blir så krokiga. Så jag kan efter, jag vill hålla inte lock. Men när vi knogar och så, då ser jag på din vänster hand, ser du, eller höger hand, ser jag 2 knogar eller 3 knogar. Eller ja, jag har ju väldigt svårt grepp. Det är knappt jag ser några knogar alls. Det är väl 2 kanske då. Men det är ju för att jag stänger alltså inte klubban så. Jag roterar inte skaftet. Utan det är rörelsen som stänger klubban. Man kan säga att det här, att skruva, att rulla med händerna. Det stänger bladet. Det skapar inte mycket hastighet. Om jag lägger ner en klubba här och så försöker jag... Det blir inte så mycket fart va? Men om jag istället bara använder inte handen till att vrida utan använder handen till att dutta iväg då. Då blir det liksom rörelse på klubban. Så här är det här är liksom länken som i alla fall jag använt. Där kan ni ju bara testa. Våga leka lite på klubban. Du trycker på rätt mycket med högerhanden alltså. Eller för vänster. Vänster, ja, så mycket jag kan. Ja, så mycket jag kan. Men vad menar du med det? Att du sträcker ut den? Ja, precis. Tidigt sa du att du vill känna att du släpper den tidigt. Absolut. Jag tror i min hjärna att jag sträcker ut den där. Mm. Men det jag gör är att jag startar och sträcker ut den där. Så om jag tror att jag gör det. Men under tiden jag tror det så har kroppen gjort det där. Så då blir det där. För jag har insett för länge, länge sedan att det jag tror jag gör inte är i närheten av vad jag gör. Så jag går och ljuger för mig själv hela dagarna. Mm. Och det vet ni nog som har filmat er någon gång själva. Fan, ser det ut så där? Eller? Ja, men så är det. Så känns det absolut inte. Och så som det känns och så som det ser ut är ju... Och det är jättesvårt att förändra. Jag och Oskar också, tränarkollega bakom mig där. Vi har lekt med hans blad jättemycket och när han tror att han är jätteöppen med bladet och slår en slice, då slår han spikraka, poetiskt vackra dråder. Men det är igen, att förändra överdrivet så mycket igår. Vi pratade häromdagen. Jag bad inte dig att svinga lite snedare, jag bad dig att svinga så snett det bara går. Hur har det gått idag? Det gäller ju att våga. Jag står här och tror att min klubba ska gå mot den röda flaggan. Gör den det? Här gör den det. Men så svänger den in. Så i träffet, då är det inte i närheten. Och det beror ju alltså på att kroppens rotation vill hjälpa klubban ditåt. Så jag måste göra allting för att få klubban att gå dit. Märkligt. Golf är märkligt, men det är väl därför vi håller på, att det inte är enkelt. Tråkiga slag, men likadan allihopa. Ja. Så där såg det ut på banan också. Ja, det var tyvärr för mina kompisar. Tyvärr var det lite väl, och så hade han en het putter också. Ja, precis. Putten var på gott humör också. Nej, vi gick 9 hål. Men alltså det är ju... Gick vi 2 under par eller vad gick det?
Våga göra någonting ni tycker är jättefel. Det ni tror är jättefel och se effekten av det. Det är lite det handlar om. Alltså att våga. Vi ska inte bryta mot lagen, men vi kan bryta mot liksom gamla regler och försöka få, ja men vänta, vad händer om jag faktiskt gör det där? För det jag ser på det jag säger låter ju helt galet. Det vet jag. Det lät galet i mitt huvud också. Men sen bara jag gör det några gånger så upptäcker jag, så idag behöver jag inte tänka på att göra någonting som känns annorlunda mot vad det blir. Det har ju blivit mitt mer normala. Och jag lurar ju jättemånga och slå till där. Jag brukar lägga en boll där. Och så säger jag det, men fantisera att ni slår till där. Den träffar där. Och så gör de det. Så går bollen rakt. Tittar de på mig som om jag liksom manipulerar. Nu är ju simulatorn. De tror att jag manipulerar simulatorn. Så det går mycket längre. För att under den perioden, om jag håller i, så får jag ingen hastighet. Det är ju när jag drar till den som jag får hastighet. Då hinner jag ju också accelerera mycket, mycket mer. Sen om jag står på ett ben, tar bort liksom kraften helt och hållet i underkroppen, så kan vi ju gå helt och okay där. Ingen större skillnad. Kraften eller hastigheten sitter inte här, enligt mig. Kraften sitter här. Men hur mycket kraft vi får ut hit ut. Det är här. Vi ska skapa kraft genom att röra på oss. Vi ska inte ta bort rotationen. Men låt den komma naturligt. Boll, bakre hand. Naturlig rotation. Tycker du Marcus går bra driver? Ja, ja. Ja. Förstår du tekniken? Ja, jag förstår. Men jag förstår också att den är väldigt annorlunda. Ja, den här är lite stor. Ja, jag har alltid bara låtit högra armen följa med. Ja, men det hör jag jätteofta. Det är ju fantastiskt. Det är så jag har lärt mig då. Då har du en enorm energikälla som bara ligger och väntar på att få använda. Ja, jag ska prova. Det blev en liten skag. Den är en aning högt peggad faktiskt. Det. Men det är för att jag är van vid det. Kör en till. Ja, absolut. Ah, ja. Snyggt. Lite drå. Ja. Någon mer? Alla de grejerna jag säger finns ju alltså på video. Jag har nu till idag tror jag gjort 220 videos. Som egentligen bara, det låter ju tråkigt, handlar om hur vi slår till bollen. Hur vi får ett swingspår som är inifrån ut. Jag visar aldrig fade eller slice. Och hur vi har kontroll på klubban i träffen. Rakt upp. En liten skatt. Men jag måste säga det på så många olika sätt. För vi alla individer. Därav att det är svårt att liksom få in det i knoppen. Så det finns nog plats för 200 videos till. Där ja! Och rak. Det är så enkelt. Ja! Nej, men alltså skillnaden mellan slice och rak, det är så enkelt. Vad heter din hemsida? Powergolf.se heter hemsidan. Där finns det en länk till videon. Men ni kan söka på Marcus Edvard Golf på YouTube så finns det hur mycket som helst. Jag såg en video som vi gjorde just det här med hur lång tid det kan ta att programmera om kroppen från ett utifrån in till ett, om du säger då, inifrån utsvingsspår. Då ska vi beskriva hur lång tid det kan ta. Är det mängd bollar eller är det tid? Ja, det är väl både och. Jag tränar golf varje dag. I någon form. Det här går att göra. Alltså det går ju att träna golf på gymmet och det går att träna golf på många olika sätt. Här har ni alla möjligheter. Där. Alltså det här är ett fantastiskt ställe. Jag tycker det är helt kanon. Men gör man det lite varje dag så kan man alltså programmera om sig själv på en 3-4 veckor. Men för att då är det många sådär som säger, ja men jag vill inte behöva tänka. Ja, dit är det ju betydligt längre. Tiger gjorde den förändringen från att slå fade med en tränare till att slå drå. Alla hånade honom för han duffade chippar och allting. Det enda han sa att, ja men jag har ju totalt ändrat rörelsemönster. Det tog honom en säsong. Världens bästa golfare genom tiderna.
Det är ingen som skrattar idag. De skrattar då. Men nu är det bra tyst. Alltså. Det. Och varför han gjorde det var ju för att också minska belastningen på ryggen. För det, den här rörelsen, det som jag peppar, tar i trä. Jag har ju aldrig haft problem med ryggen. Men jag använder ju inte den motorn. Skulle jag slå längre om jag kunde göra det? Ja, troligtvis. Men då skulle jag ju ha startat långt tidigare i livet. Men får jag göra det på mitt sätt så kan jag ändå slå de slag som, ja, som jag behöver. Så det tar lite tid, men gör en sak. En sak. Tills vi kan det. Enda sättet att bli dålig i golf är att ge upp. Enda sättet. Ger ni inte upp så blir ni bra. Tränar ni mycket och intensivt så går det fortare. Men det är varför vi är duktiga på att cykla fortfarande är för att vi cyklar som galningar när vi lärde oss att cykla. Så cyklar vi varje dag hela barndomen. Det behöver vi aldrig tänka på igen. Det här är samma sak. De flesta ger upp efter 3-4 gånger. Nej, men det blev inte perfekt. Jag missade en på banan så den här teorin funkar nu. Jag tar nästa teori. Så men lägg ner det. Gör en sak. Följ vad ni får instruktion av er guide att göra. Gör det tills det funkar. Han vet. Ingen tvekan. Er sving är ett ansvar.